välkommen till Plugg efter plugget online. Den här gången så ska vi kika på ett algebrauttryck som innehåller potenser och dessutom innehåller flera olika räknesätt. Vi har både plus och gånger här. Och då är det ju inte bara potenslagar som gäller det plötsligt, utan nu är det alltså, handlar det också om en uppgift som innehåller alltså flera räknesätt. Och då finns det ju lagar även där. Och som ni har lärt er så är det ju som så att gånger och delat, alltså multiplikation och division, har liksom förtur och det går alltid först. Så nummer ett, spana in uppgiften och kolla, finns det några gånger i uppgiften? Ja men visst, det finns det ju. Här har vi gånger. Och vad är det som då omfattas av det här gångertecknet? Jo, det är ju a upphöjt till 2 och a upphöjt till 4. Så jag måste alltså fixa till det först innan jag gör någonting annat. Och nu gäller potenslagarna. A upphöjt till 2 gånger A upphöjt till 4. Potenslagarna säger att vi ska addera, vi ska plussa ihop exponentsiffrorna med små siffrorna med varandra. Och då blir det här A upphöjt till 6. Okej, okay. Då ser uppgiften ut så här nu om jag skriver om det. A upphöjt till 6, hade vi den alltså, plus A upphöjt till 6. Jaha. Är vi klar nu? Nej, det går att förenkla lite till. Då har vi alltså a upphöjt till 6 plus a upphöjt till 6. Nu gäller inga potenslagar längre. Utan nu så kommer det mycket lokal variant här som vi kör här på Gramerskolan. Och då brukar jag tänka så här. Jag brukar tänka på någonting gott. I alla fall tänker jag tänka på mosbrickor. Det här ser väl alla att det är en mosbricka med majonnäsgurka, eller hur? Plus en mosbricka med majonnäsgurka. Vad får vi då? Ja, men givetvis, vi får två stycken mosbrickor med majonnäsgurka. Alltså 2 A upphöjt till 6. Vi ska alltså inte lägga ihop några små siffror med varandra eller någonting sånt. Utan A upphöjt till 6 plus en till A upphöjt till 6. Ja, det är två stycken A upphöjt till 6. Och sen är det klart.